Hej allesammans och välkomna tillbaka till Kerbit Sims och nästa avsnitt av Let's Play Paradisö som här faktiskt börjar med en speedbuild där vi renoverar upp Amelias hus och nu även Navais hus. För i slutet av förra avsnittet så flyttade Navai in här hos Amelia och det är första gången hon ska dela hus med en partner, så det här känns jättekul tycker jag. Hon har ju haft en annan flickvän också som numera bara stalkar henne överallt. Skitkonstigt. Men så är det. Så det var dags för henne att få lite mer vuxenpoäng kan man säga och flytta ihop med sin flickvän. Navai hade med sig 20 000 simdaler och de ska vi bränna i den här videon. Bränna igenom rakt av bara på de 10 minuterna som följer här. Genom att lägga till en övervåning på huset och även ett litet orangeri eller ett litet växthus vid sidan av huset som jag har pratat ganska länge om att jag vill ha i det här bygget. Så det är kul, jag tyckte att huset passade väldigt fint för att lägga till en övervåning, för ni ser ju att det är ett fönster redan under taket där uppe, men det har liksom inte varit någonting, det har bara varit taket där. Så jag la istället till ett rum där inne, så taket ser fortfarande likadant ut. Men sen ser ni också att jag har lagt till ett rum till vänster i videon just nu. Som kommer bli Navais och Amelias nya sovrum. Så vi har fått lite mer utrymme för det här hushållet att växa och sådär. Och utvecklas. Så jag fixar också till lite grann här på framsidan. Jag har lagt till en ordentlig liksom, bro, eller vad man ska säga här. Och en entrétrappa, ett par växter och en matta bara, en dörrmatta. Jag bytte också ut det korrigerade taket till höger vid badrumsfönstret mot ett i det här vasstaket som matchar resten av taket på huset. Och i övrigt så är det inte så mycket nytt liksom på framsidan av huset. Och jag har inte gjort någonting egentligen i trädgårdsväg heller. För jag skulle gärna vilja lägga till lite växter och sånt på framsidan av huset på stranden. Men det får bli vid ett senare tillfälle när de har mer pengar. Jag la faktiskt till den här turkosa tapeten också. Eller träpanelen. Som kom i Paradisö. Just nu håller jag på att fixa till taket så det inte ska bli jobbigt när man spelar i huset. Så taket kommer se precis likadant ut som innan, men jag delade upp det i lite fler takbitar. Så det inte liksom stör kameran när man spelar. Och vad höll jag på att prata om? Jo, den där turkosa träpanelen, den kommer komma igen på en större del av huset. Ni kommer få se det lite senare. Jag fixade lite snyggare taklampor. I en del rum så var det bara den här enkla T-fats-taklampan tidigare. Men den bytte jag ut nu mot lite snyggare armaturer. Och i övrigt så är det ganska mycket pyssel med taket. Bara för att se till att det inte stör inredningen. Här så sticker kanten på taket in i rummet. Jag funderade först på att lösa det på det här sättet. Att använda en annan kant till taket. Men jag gillade inte riktigt hur det såg ut, så jag kommer göra om det alldeles strax, lite längre fram. Jag bytte också innerdörrar. Förut så här var dörren till badrummet på nedervåningen var en enkel, modern trädörr. Nu när jag hade fler innerdörrar så bytte jag mot de här gröna och bruna från uppdateringen med lite arabisk inspirerade objekt som kom, jag tror det var i somras. Jag tycker den passar det här huset så himla bra. Och här nere då där trappan är och där vi också har ett litet extra rum innanför. Där klämde jag in en bokhylla som jag faktiskt inte vet om någon kan gå fram och plocka böcker ur. Men man kan ju öppna den manuellt med ett musklick och dra ut böcker. Så det kan funka ändå liksom så. Byrån har flyttat in i hallen. Jag ställde också dit en fåtölj från Smått och Smart som är det senaste prylpaketet och därifrån kommer också den här taklampan som är så himla fin. Jag hade inte tänkt att den skulle liksom, jag hade inte planerat att den skulle passa i det här huset, men i den där lite rosa tonade och blå och vita sorten så var den så himla fin och passade det här bygget så bra. Så jag älskar den detaljen.
Så den hänger på ett par ställen i huset. Den här mattan som är i hallen är också från Smått och Smart. Sen tror... Jo, jag har använt en bokhylla därifrån också. Så det är faktiskt lite objekt därifrån. De har ju en liksom enklare, mer 60-talsaktig design som jag inte hade planerat skulle passa in här så. Men oj, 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 förlåt för att kameran flyger runt som den gör just nu. Jag ber om... Wow, hjälp! Man blir lite åksjuk, jag ber om ursäkt för det. Jag tror att kameran liksom hoppade runt lite grann utan att jag fick styr på den. Så det var därför det var lite väl mycket rörelse där. Nej men jag trodde inte att de där enkla 60-talsaktiga objekten skulle passa in. Men det gjorde de, så att jag har faktiskt använt flera stycken i det här bygget. Lite här var så. Här störde jag mig lite grann på hur huset såg ut på framsidan, men jag sket i det hela efter vad. Här valde jag också att byta ut det här lilla taket som besvärade mig mot en balkong istället, en enkel balkong. Och därför så fick hela utbyggnaden på övervåningen bli den här turkosa träpanelen. Jag tycker det funkar fint faktiskt. Det stör mig lite grann hur kanten ser ut mellan våningarna här, så jag placerar ut en list i lite mörkare trä. Som störde mig mindre. Och jag tycker det här ser snyggt ut. Jag gillar det. Sen kanske vi kommer lägga till fler detaljer och sådär i framtiden när de har mer pengar. Vi får se. Ni har också sett medan jag har pratat om annat här att jag har lagt till ett till badrum som går direkt till sovrummet på övervåningen. Så det var nice. Det går i samma stil som badrummet på nedervåningen men har lite andra färger. Det andra är mer orange då, sådär, medan det här går mer i bara ljusblått och vitt typ. Skrivbordet har jag flyttat upp till sovrummet, så det står här vid trappan, så här kan de sitta och arbeta. Och jag vet inte om ni minns från förra avsnittet att vi gav Navai ett jobb, eller jag vet inte om jag gjorde det i avsnittet, men jag pratade om att jag tyckte att lärarkarriären skulle passa henne, så jag har gett henne en liten makeover som ni kommer få se här i början på videon. Och hon har också skaffat jobb. Så hon kommer påbörja lärarkarriären nu. Så får vi se hur många avsnitt till vi kommer göra av den här Let's Playen. Jag har faktiskt ingen aning om hur länge den kommer pågå. Men jag har ju sagt att den ska pågå tills att Amelia har nått högsta nivån i marinbiologkarriären. Och hon är ju på nivå 9 nu. Så det är faktiskt bara en befordran kvar innan hon har toppat den. Så det är nice. Men jag tyckte det skulle passa Navai utmärkt att jobba som lärare. Jag ser verkligen henne som en god och pedagogisk och snäll och bra person. Så kul att prova på det lite grann med henne. Sängen har fått nytt överkast också. Amelia har haft samma sängkläder hela Let's Playen, så det var dags att ändra färg på den. Och den matchar dörrarna så himla bra. Jag tror jag ändrade färgen på sängen innan jag valde de där dörrarna. Men de gick väldigt fint ihop där. Och sen här i arbetshörnan så bytte jag skrivbord till det som kom i Paradis. Ja, jag tyckte det andra kändes lite för modernt. Det pratade jag om också när jag faktiskt skaffade skrivbordet första gången. Men i hallen tyckte jag att det funkade bättre så. Här störde det mig lite grann att inte matchade resten av möblemanget. Så då bytte jag till det här från Paradis A istället. Och här då funderar jag på vad jag ska göra. Jag vill inte ha garderober här, för de har en walk-in closet till vänster bredvid badrummet. Så här fick det faktiskt bli ett par bokhyllor till, och då de här från Smått och Smart som jag nämnde lite tidigare. De är så fina, och i den här swatchen så tyckte jag att de passade fint ihop med resten av prylarna i huset och resten av färgerna och så här, trots att de har en lite mer retroaktig stil. Så vi har en växt, en flamingo, lite böcker och sånt i den där bokhyllan. Kommer placera ut någon växt till också. Så det är mycket grönt här inne. Allt som allt så blir det ett väldigt härligt, mysigt sovrum tycker jag. Och hur söta inte de här små krukorna med ansikten på här ute på balkongräcket. De är så gulliga. I övrigt så är det inte någonting ute på balkongen så, utan det är bara lite växter. Och jag tänker att man typ öppnar upp balkongdörrarna och lyssnar på havets ljud och släpper in lite frisk luft på morgonen, typ så.
Här inne placerade jag tvättmaskin och torktumlare faktiskt. Så hon har inte tvättat någonting tidigare i den här Let's Playen, men jag tyckte det passade ganska fint med en liten kombinerad tvättstuga och walk-in closet här. Och det fick bli en klädställning och en byrå. Jag kommer också ha en tvätttunna här inne, lite dekorationsobjekt och någon spegel och lite sånt. Så jag bara placerar lite objekt här uppe på byrån. Ni ser att pengarna börjar sina nu. Jag har snart bränt Navais startkapital i det här hushållet. Men det kommer precis räcka till en liten enkel, ett litet enkelt växthus på nedervåningen också. Så får vi fortsätta dekorera mer framöver i Let's Playen helt enkelt. Och ja, dra in mer pengar så. Men nu har vi i alla fall fått det som jag var ute efter från början. Och min tanke med hela den här renoveringen. Så det ser fint ut. Jag gillar den där turkosa färgen på utbyggnaden. Den känns liksom som en härlig färgklick. Så här då blir det här orangeriet eller växthuset som jag pratade om lite tidigare, och det får samma färg på väggen som övervåningen fick, så det binder ihop lite grann där. Jag kommer täcka större delen av den här utbyggnaden med fönster, så den turkosa färgen syns inte supermycket, men lite grann så där. Dörren till det, dels så är det dörr ut till altanen, men jag ville också ha en dörr inifrån köket. Så jag förminskar köket lite grann. Flyttade in kylskåpet lite och placerade en skjutdörr, dubbeldörr där. Så man kan gå direkt därifrån. Jag tänker att det är gött att odla lite ätbara grönsaker och sånt här ute. Och kanske bara gå ut och hämta när man ska laga mat. Det är samma kakel eller klinkersgolv som i badrummet på nedervåningen i duschen där. Möblerar om lite grann här ute på altanen och placerar ut ett par solstolar. Och sen har vi 12 simdollar kvar som vi ska börja dagens avsnitt med. Så ja, det här blir spännande, eller hur? Vi tar och hoppar in i dagens avsnitt nu tycker jag. Vi börjar i Skapa en simläge, för jag vill bara visa Navais makeover. Jag har behållit hennes frisyr faktiskt, för jag tycker hon är så himla fin i den. Den passar henne så himla bra, så jag vill inte byta den. Och jag har heller inte ändrat någonting på hennes utseende eller så, och jag har inte gett henne något smink eller så, utan hennes liksom grundutseende ser fortfarande likadant ut. Men jag har bytt hennes kläder, så hon har en lite mer stil nu än vad hon kanske hade innan. Så jag har gett henne lite sådär, lite mer preppy stil faktiskt. Kanske inte super mycket tropisk och liksom paradisö-stil, utan jag ville att det skulle passa hennes nya jobb som lärare. Så hennes första outfit är den här. Jättefina manchesterklänningen. Jag har liksom försökt att anpassa efter att de bor i ett varmt klimat. Men att hon också jobbar i ett klassrum antagligen. Så att det är liksom mycket bara ben och sådär, och liksom t-shirtar och så. Det är inte kläder som ser supervarma ut, men ändå. Hon har också den här bohemiska klänningen som kommer från Stadsliv. Den här har inte jag använt så mycket, så det var kul att använda den. Hon hade den som en av sina outfits som hon redan hade, så jag använde den i en annan färg bland hennes vardagskläder. Jag älskar den här! Den är så fin! Jag upptäckte ju i förra avsnittet att hon var så himla fin i glasögon, så jag gav henne de här nya glasögonen från Smått och Smart. Jag älskar den här färgen, de är så himla fina och formen är helt perfekt och de passar henne så himla bra. Tillsammans med den här stickade tröjan från Smått och Smart som är också så fin. Jag älskar det här paketet. Det är så himla fina kläder i det. Och möbler för den delen. Och så fick hon ett par mönstrade jeans. Och ett par tofflor. Alltså. Jag älskar den här outfiten. Hon är så himla fin i sådana där jordiga färger. Vi har också en sån här liten jacka. Och en randig kjol till. Vi har den här rutiga kjolen med en kavaj och en liten scarf. Ni ser, det är liksom ganska lätta kläder så. Älskar den här bohemiska klänningen som hon har. Som finkläder med ett par enkla tofflor. Väldigt
simpelt. Det här är hennes träningskläder, supersimpelt. Hennes sovkläder är bara en t-shirt med plumbobs på och ett par gamla universitetshorts, tänker jag, från där hon har pluggat innan kanske. Det här är hennes festklänning. Den här använder jag inte heller så ofta. Den kommer ifrån movie hangout stuff pack, vad det nu heter på svenska. Så jag tyckte den passade fint på henne, och hon har också det här som festkläder. Örhängena är från Smått och Smart också. Lite geometriska, väldigt fina. Jag gillar den här klänningen med lite så här cutouts i ärmen. Vi har ganska enkla neutrala badkläder. Hon fick också de här som är lite mer mönstrad, snygga solglasögon. Här har vi en klänning för varmt väder. Det var så himla fint på henne. Det är så många färger som passar så himla fint på henne. Älskar den här klänningen också. Den använder jag aldrig. Det är en base game klänning och den ser lite hysterisk ut i den här knallblå swatchen som är liksom den första man ser, så att jag brukar bara scrolla förbi den. Men den här krämfärgade var ju så himla fin på henne. Jag älskar den. Tillsammans med ett par enkla sandaler och ett roséguld armband. Vi har den här lilla mönstermissmatchningen med en t-shirt och en kjol. Shorts och topp. Ni ser kanske att hon har lite olika armband på alla de här utstyrslarna. Vi har en sarong med en topp. Så ja, hon har både liksom neutrala jordiga färger och lite mer knalliga färger. Och sen har vi lite varma kläder också, för när hon behöver det, så jeans och en stickad tröja med mössa. Eller den här, ja, typ pälsjackan. Gav jag Amelia någonting nytt? Gud vad hon ser solbränd ut. Får se. Nej, jag har gått igenom allt annat. Jag tror att det är sånt som hon har haft innan. Jag älskar solbrännan här. Efter att hon har haft typ en baddräkt eller ett linne på sig. Så, okej. Okay. Ja, men då så. Då går vi in i spelet äntligen. Det var världens längsta intro på det här avsnittet. Men det är nog kul. Då så, det är tisdag 10:00. Hon ska skaffa jobbet jag pratade om. Jag trodde jag hade fixat det redan, men kanske inte. Så vi fixar det nu då. Och det är för sent för henne att åka till jobbet den här dagen. Så jag antar att hon kanske kommer börja dagen därpå. Eller dagen efter det. Det här blir ju jättekul. Jag har aldrig jobbat i utbildningskarriären förut i spelet. Arbetsuppgift, skapa kursplan. Ska Navai Paivai acceptera uppgiften och skaffa sig ett försprång? Absolut. Hon börjar på onsdag 8:00. La. Jag antar att man använder datorn, jajamän. Och jag älskar att det har tillkommit mycket böcker. Eftersom Amelia hade typ 6-7 böcker i sin bokhylla innan Navai flyttade in. Så jag tänker mig att hon har tagit med sig sina boklådor och sina bokhyllor i den här flytten och bara hej hej, här kommer jag! vi kan försöka vinna en av utmaningarna på Nerdcon. Nej, jag vill inte det, för det är samma Juno. Lås upp dator för hushåll. Och sen ska vi försöka fixa en kursplan då. Karriär, utbildningskarriär. Skapa kursplan. Vad är det för jobb hon har fått då? Som lärarvikarie. Åh, spännande! Nej, men jag älskar huset har blivit liksom utbyggt nu. Jag tycker det passar det här huset väldigt bra. Ibland så kan det kännas lite jobbigt när man bygger på en övervåning och sådär, när man har spelat på ett plan, för att det är så mycket smidigare att spela på ett plan. Man ser hela huset hela tiden och sådär. Men jag känner mig bekväm med den här utbyggnaden. Jag tycker den känns bra och jag tror att det kommer bli jätte nice. Så ja, vi ska i alla fall jobba på att försöka fixa lite pengar den här dagen. Och hon har ju också lite arbetsuppgifter som hon ska ta tag i. Så jag tänker att, nämen, varför är det en sån ogräs i köket för? It's weird. Så jag tänker att vi ska koncentrera oss en del på Amelias
som vanligt. Och så får Navai sköta sitt lite grann, åtminstone till en början. Undersök naturlivet. Och ta prover i havet. Det är som vanligt. Kan jag gödsla lite grann kanske? Med lite random grejer. Gödsla. Salvia. Vi ska vattna alla. Hallå, hur går det med planen? Just det, ibland är de lite konstiga. De vill inte använda datorer ibland. Utan man måste sätta dem på stolen först. Och sen välja vad de ska göra på datorn. Det är lite störigt. Har ni varit med om det? Skapa kursplan. Spännande, du måste vara förberedd inför ditt nya jobb. Som lärarvikarie. Hon börjar verkligen från lägsta nivån där. Gödsla. Vi kan ta lite allt möjligt. Jag vet inte om något speciellt är bättre än någonting annat. Sen kan vi ta lite prover i havet här. På vår egen strand till att börja med. Så får vi se om vi sticker till Moab eller Am eller inte. Och det brukar ju finnas snäckor här också som vi kan plocka på oss lite grann. Här till exempel. Och Navai, hon vill ha en stor lycklig familj, hon. Villig förälder. Hon längtar efter barn. Hon vill spendera 1000 simdaler på barnprylar. Det är inte dåligt. Jag vet inte, 170 är tydligen redan gjort. Jag vet inte vad det var för grejer, men det var väl kanske lite små prylar under den här renoveringen. Någonting, någonstans. Så ja, hon har nog gjort klart för Amelia att hon kanske vill bli förälder ganska snart. Hon går sjövägen ner för att ta prover. Vad trevligt. Nu vill de rekrytera henne som hemlig agent. Nice. Som huvudinspektör på nivå 5. Det är faktiskt det mest spännande jobberbjudandet hon har fått än så länge. Men nej. Jag tror inte det. Tror vi hoppar det. Vi ska maxa den här karriären innan vi tänker på någonting annat. Sen vet inte jag, jag har ingen aning om hur länge den här Let's Playen ska pågå. Det blir också spännande att se. Jag har så roligt med den, jag hade tänkt köra den tills hon har maxat karriären liksom. Så ni får gärna pitcha in hur intresserade ni är av att fortsätta följa de här ett tag till. Eller om vi ska koncentrera oss mer på Decade Challenge kanske. Och avsluta den här om ett tag. Varför står det en bröllops sån där grej där? Det har jag aldrig sett förut faktiskt. Och hon fortsätter med kursplanen. Tack Leila, de är tydligen kompisar. Undrar om det är den enda hon känner utöver Amelia och Amelias pappa. Så konstigt. Ja, okej. Okay. Jag kan skicka ett sms till henne sen också. Berätta lite grann om det nya huset och så vidare. Åh, oh, vilka gulliga små pratbubblor. I gult och brunt. Kiss och bajs färgat. Aldrig sett dem förut. Så, kolla. Lärarens mapp med studenternas hemläxor. Spännande. Nu när hon är färdig med kursplanen. Oj, vad mycket grejer vi har. Jag ska sälja lite. Lite örter och sånt. De ger ju inte så mycket pengar för jag har inte utvecklat dem särskilt långt. Och jag ska inte analysera prov för ibland när man gör det så sprängs de och så försvinner allt i inventorien. Så det vill man inte. Har jag en sån här guldfärgad Sulanis ögon sen innan? Eller vill jag behålla den? De kan väl snorkla lite grann tillsammans. Jag ska kolla runt i huset bara och se om jag har en sån. Sällsynt helt vanlig. Oj! Den är värd 890 simdaler. Wow! Jaha. Då tror jag att jag säljer den lite billigare varianten. Åh, den här var mycket finare.
Har jag någon ledig plats någonstans? Jag orkar inte gå in i byggläget nu och snygga till det där. Maten kan vi stoppa i kylskåpet. Oj. Chipsen kan få stå framme här på bänken. Och de snorklar lite grann ihop. Får se om de upptäcker någonting kul tillsammans. Så jag tänkte att de skulle få åka hit tillsammans innan det skymmer allt för mycket. Och man ska undersöka havet. Det här är jag dålig på. För jag har ju suttit här och inte riktigt fattat hur man ska undersöka havet. Och Navaj kan ju faktiskt fiska lite grann, för hon blir nog inte ledsen av att fiska som Amelia blir. Första fisken! Snyggt jobbat! Ja, just det! Damn it! Hon fångade en mört och blev äcklad för hon är pjoskig. Åh! Jag glömde bort det, förlåt. Okej, lilla magen mår inget vidare på henne nu. Hon ser jätteledsen ut. De är omöjliga. Navaj trivs inte lika bra i vattnet. Nu har hon talassofobi också. Jag har aldrig hört talas om det förut. Vattnet ser djupt ut. Bottenlöst djupt. Hon blir spänd av det. Hon låter som mig. Jag tycker det är obehagligt med djupt vatten. Hata vatten. Men om hon seglar runt på kanoten en stund, lyckas vi uppfylla den här då, eller? För det här med undersök koraller, fiskstim eller havssköldpaddor, alltså jag vet inte, jag förstår faktiskt inte hur man gör det. Nej, okej, vi skiter i det. Vi åker hem istället. Kolla, det började växa här i växthuset så fort hon fick in det inomhus och vattnade lite grann. Vad bra! Kan vi skörda ännu mer. Kanske tjäna lite mer pengar på det vi skördar. Men hon har ändå tjänat bra. Vi började med 12 simdaler efter renoveringen. Så det här är inte så dåligt. 1300 kronor mer har hon tjänat idag. Det där ser gott ut. Kronspel. Bra mat. Gud vad mysigt hon har det. Jag kan verkligen relatera till det här att vara uppe själv på natten och bara ägna sig åt sitt efter att ens partner har gått och lagt sig. Jag stör mig lite grann på tapeten här nu för den här panelen är så mörk. Finns det någon bättre variant? Jag undrar om jag ska byta till det vita. Det gröna är ju lite roligare, men jag kan ha det gröna kvar i hallen. För där stör det mig inte lika mycket att det var olika färger på. Att det var olika färger på den panelen jämfört med den här. För här när det bara var en dörröppning här så tyckte jag det blev lite irriterande när det var olika färger. Så jag byter faktiskt till vitt. Det ser fint ut ändå. Jag hade helst gärna haft grönt eller blått. Men det här funkar också bra. Okej, hon blev akut trött så hon går och lägger sig också. Härligt. Och här under trappan ska vi också ha kanske lite växter och någonting sånt så småningom. Men tills vidare så får det bara vara tomt där. Jag älskar det här trappräcket. Det kommer från vampyrer. Har jag för mig. Men det passade jättebra i den här stilen. Jag hade lite svårt att hitta trappräcke som jag tyckte passade. Liksom den här trappan och Solani och sådär. Men jag tyckte det här var superfint. Lite mer detaljerat sådär. Hon ska arbeta hemifrån och du... kan hon också arbeta hemifrån? Men jag vill skicka henne till jobbet. Hon är ju lärarvikarie. Okej, vad behöver hon göra? Hennes första prio är att ta en dusch tror jag. Så hon kan ta en fundersam dusch. Så hon kommer i rätt stämning inför jobbet. Och hon har inte rätt att någon läxor innan jobbet. Så hon får göra det efter jobbet istället. Spännande! Och nu har vi också tvättmaskin och torktumlare. Så vi kommer behöva ta hand om deras tvätt också. Hon ska undersöka naturlivet i havet igen. Jag har ju fortfarande inte fattat.
hur man ska göra det. Dammit. Typiskt. Okej. Du börjar snart. Okej, hoppa ur duschen så du kommer i tid till jobbet. Och vi byter klädstil till... det kanske? Oj, jaha! De har tydligen en förbestämd outfit som lärarvikarie. Det var ju superkonstigt. Men den passade hennes stil, så det gjorde inte mig någonting. Men tänk om jag hade gett henne en helt annan stil och så hade de bytt till den där gröna denimklädningen. Det hade varit lite weird. Okej, då är det din tur att sköta ditt jobb helt enkelt. Vi kan slänga det där och hon börjar tydligen med ett glas vatten eller mjölk eller någonting. Det kan hon ju få göra, men jag vill också att hon ska fixa lite frukost. En omelett kanske? Jag tror hon var glad över att det inte var någon disk i köket från kvällen innan. Sverker Bore. Okej, jultomten vill anställa oss som öppningsnummer i underhållningsbranschen. Herregud, hur bra rykte har hon egentligen? Hon måste ju ha fantastiskt rykte. Ja, det har hon. Ja. Jag tror en hund skulle passa dem, men jag är lite rädd för att ha husdjur i Let's Play, eftersom husdjur kan vara lite buggiga och ställa till lite bekymmer, som när katterna jamade konstant till exempel i Decade Challenge. Ganska jobbigt och irriterande, men jag tror faktiskt att en hund skulle passa dem, eller hur? Vi skulle kunna titta på det. Men det får bli nästa avsnitt i så fall. Okej, hon är ombytt och klar och står här och dricker sin mjölk. De har likadana tofflor för övrigt. Hon ser pepp ut, så det är väl lika bra att dra till jobbet då. Igen. Som sagt, det är lite störigt att allt jobb sker på samma ställe. Jag hade gärna fått variera lite grann var man är någonstans när man jobbar i den här karriären. Men i övrigt så har jag haft väldigt roligt i den här karriären ändå. Hej, hej! Oh, ett till Sulanis hjärta. 265 simdaler. Jag känner inte igen färgen, så vi får kolla när vi kommer hem om hon har den där. Var är de här katalogerna där man ser här? Vi kan se hur många hon har hittat av det som finns. Oj! Det är flera snäckskal. 1, 2, 3, 4, 5... Sex skal. Okej, det var ett nytt ord. Sex snäckskal kvar som hon inte har hittat. Det var ändå lite oväntat, för vissa har hon plockat upp många gånger. Men spännande. Och sen har vi, kolla, oj, vi har bara hittat två stycken Solanes hjärta. Vilken lång info det var om dem. Och Solanes fingrar har vi hittat två. Solanes ögon en enligt den här. Men hon har typ tre eller fyra färger hemma. Så jag vet inte om det stämmer riktigt. Men oj, då har vi mycket att jobba på där ju. Oh, hon gick in i grottan och hittade ett gammalt skeppsvrak den här gången. Det har hon aldrig gjort förut, tror jag. Efter att ha undersökt det förfallna skeppet en stund bestämde sig Amelia för att ta med sig en souvenir från sitt fynd. Och det var en till Solanes fingrar! Yay! Jag tror att den här mosaiken blir liksom större och större för varje gång hon är där inne, känns det så. Så man kanske kan lyckas bygga den helt och hållet till slut. Navai drog in 176 simdaler idag. Hon är verkligen på lägsta liksom karriärnivån där. Så där har vi lite grann att jobba på. Åh! Delfinerna är här. Det enda Amelia såg var att det fanns en massa vatten. Hon kanske kan vänta lite och försöka igen. Och som vanligt så, jag kämpar verkligen med den. Jag får inte till det. Jag för mig att jag lyckats förut ju. Men jag minns inte hur. Det är så frustrerande. Men nu är det middagstid. Klockan är typ 6. Så jag tänkte att hon åker hem och umgås med sin nya sambo.
se vart Navaj är någonstans. Hon sitter här och spelar schack som vanligt. Och det enda hon ska göra är att rätta läxor, så det ska hon få göra här under kvällen. Jag vill att de ska ta en liten hejpuss. En enkel kyss helt enkelt. Och sen kan vi fixa lite middag också. Och Navaj kan laga lite. Oj, hon var inte så bra på matlagning. Men grönsaksdumplings låter ju fantastiskt. Det här kräver en bild. Det är härligt med de här frodiga träden som liksom har blivit som ett insynsskydd här på terrassen. Okej, okay, hon kan fortsätta spela medan Navaj lagar dagens middag. Och ja, hon skulle också kunna skörda allt här. Kan hon inte supersälja? Ja, det kräver nivå 8, men det blir skönt när hon kan göra det så småningom. Just det, nu ska vi se. Hur är det med de här? Har hon den färgen? Vi har en där. Vi har också en i sovrummet någonstans. Där står det en grön. Har vi någon här? Nej. Jag tror faktiskt inte att vi har den här, så att vi ställer den här i hallen kanske. De är fina de där. Och den här då? Vi hade ju bara 2 stycken Solanis hjärta. Den och den. Jag får fixa till dem här i köpläget sen så de står lite bättre till. De får stå så där så länge. Jag ska inte sälja allt hon hittar. Oj, här har vi fisk också. Kolla! Kalla till bords. Mörten kan vi sälja som hon fiskade upp. Men den här som hon fick tag på något annat sätt kan vi lägga i kylen och kanske laga någon mat på. Vilken mysig musik de har. Tjejer! Kanske kan berätta om sin frustrerande dag när hon inte lyckades lösa problemen på jobbet. Sen ska hon absolut fråga hur dagen har varit. Navajs första dag på jobbet. Hon kan berätta något roligt som hänt. Klockan är nästan 9, så snart är det läggdags för Navaj. Jag vill inte att hon ska vara uppe så super sent. Jag vill ha lite kontroll över hennes dygnsrytm. Men hon ska rätta elevernas arbeten också. Hon mår dåligt av billig kylskåpslukt. Och nu gick det sönder här. Du kan väl laga det? Diska disk. Navaj är alldeles för obekväm för att rätta läxor. Men snälla du. Ja, vi får köpa ett nytt kylskåp snart. Det är dags för henne att gå och lägga sig. Hon får rätta dem till morgonen när hon känner sig lite bekvämare. Som sagt, jag älskar när de har såna här lite konstiga egenskaper. Det gör det så mycket roligare. Jag ska se om vi har råd med ett nytt kylskåp redan nu. Ett sånt där till exempel kan ju passa fint här. Oj, de här blå färgerna passar inte riktigt med köket. Det är helt andra blå nyanser. Ja, den där kanske. Annars har vi det där. Det här kan vi inte få mycket för, eller hur? 300 simdaler. Det är om man skulle ta ett sånt här vanligt kylskåp. Vi tar ett sånt här då så länge. Vanligt vitt, det blir bra. Så får vi vänta lite grann innan vi köper en ny spis, tror jag.
Hon avslutar dagen med att måla lite på sitt teckningsdigitala skissblock. Hon gör en figurmålning, så det kommer nog bli en liten kropp här på den här målningen. Jag vet inte om jag vill ha kvar hennes... Hon har redan nivå 4. Jag tror inte jag vill ha kvar liksom, det hon skapar i deras hem, utan kanske snarare sälja dem. Jag kan titta på den dock. Den här är fin. Jag gillar den här. Hon är inte alls trött, men hon kan också gå och lägga sig. Den är faktiskt jättesöt. Den får hänga där tills vidare, men jag kanske säljer den lite senare. Och sen har vi också den där, den första hon gjorde som hon gav till Navai. Som ser ut så. Jättesöt, det ser verkligen ut som en barnteckning. Vi kan göra sådär så länge, så får vi se vad vi gör med dem. Så gullig. Nu är Navai uppe tidigare än dagen innan. Grättar lite läxor. Så fint. Ta lite fler bilder till min thumbnail. Och hon luktar äckligt, så det måste vi se till att åtgärda. Hon är bara 50% klar här, så förhoppningsvis hinner hon ta ett bad innan hon börjar jobbet. Vi ska speeda på lite grann. Du. Nivå 3 av logik. Härligt. Hon kanske kan jobba hemifrån då, så får vi se vad hon får för uppgifter då. I så fall kan hon gå till jobbet, så kan vi koncentrera oss på Navai. Skriv rekommendation och genomför forskning. Är du klar? Härligt, då tar vi ett bad. Ja, du luktar äckligt, I know. Genomför forskning och skriv rekommendation. Ja, det kommer ju gå undan det. Och vad har hon som hon vill göra? Hon vill ta en dusch. Trevligt att hon kan hänga i badrummet tillsammans på morgonen. Ja, det är du själv som luktar. Jag tror det är dags att avsluta det här avsnittet här, och vi kommer hoppa på nästa avsnitt direkt när det här slutar helt enkelt. Och då får vi se vad som händer då. Tala gärna om vad ni tycker om min fundering kring att skaffa en hund. Om det blir besvärligt och irriterande, eller om det blir jättegulligt och härligt. Så ses vi snart igen. Ha det bra! Hej då!